Hej och välkommen till webbsändningen för gemensam framtid som vi gör direkt ifrån Ekumeniska centret i Alvik. Du kan också titta på den här sändningen i efterhand och det gör du via gemensam framtids hemsida eller via YouTube. Jag heter Susanna Järlund och jag jobbar som kommunikatör för gemensam framtid och för Svenska Baptistsamfundet. Idag är den sista sändningen före vårt juluppehåll, men du kommer att kunna följa gemensam framtid även i vår. Fortsätter att sända på tisdagar klockan 14 med start den 17 januari. Du kan också skicka frågor direkt till programmet och det gör du på adressen live@gemensamframtid.se. Och om du tittar direkt kan du också ställa frågor direkt i sändningsfönstret om du trycker på chattknappen där. Och om det är så att det kommer in frågor under programmet som vi inte hinner besvara så tar vi upp dem i nästa sändning. Idag har vi med oss Jon Bergå ifrån Kristna Fredsrörelsen här i studion och vi ska prata lite om Martin Luther King. Men först så ska vi se ett inslag med Sofia Valan som också jobbar på Kristna Fredsrörelsen och deras generalsekreterare. För att inför julen här nu som närmar sig med stormsteg så kommer man ofta att tänka på människor som lever i de delar av världen där det inte är fred. Och där bristen på resurser gör att både barn och vuxna lever under ganska otrygga förhållanden. Och vi vet att Kristna Fredsrörelsen har ett sätt att jobba på där man vill lösa konflikter utan våld. Och det vill vi veta lite mer om helt enkelt. Så därför så har vi pratat med Sofia. Så nu går vi över till detta inslaget. Ja, jag sitter alltså här med Sofia Valan från Kristna Fredsrörelsen. Och så här några dagar inför jul så kommer jag osökt att tänka på fredsfrågor. Så därför tänkte jag fråga dig Sofia, hur ser det ut i världen nu? Hur många krig är det som fortfarande pågår? Ja, tyvärr så är det en bra bit kvar till att vi har uppnått fred på jorden. Men den goda nyheten är att vi har ju färre konflikter idag än vad vi hade för några decennier sedan. Många saker i världen har faktiskt gått åt rätt håll, lite goda nyheter så här i jultider. Medellivslängden är högre, fler barn går i skolan och det finns färre, så sagt, färre konflikter i världen. Men det som är viktigt det är ju att tyvärr är det så att på de vissa delar i världen så har ju fattigdomen ökat istället. Och i just de områden, de allra mest utsatta människorna, de mest utsatta områdena så finns också de flesta väpnade konflikterna. Är fattigdomen den vanligaste orsaken till att människor startar krig? Ja, det kan man säga. Brist på resurser och brist på att människor kan tillfredsställa sina behov är ju den vanligaste orsaken till krig. Sen kan ju det se ut på olika sätt. Det kan handla om brist på vatten, brist på land. Och väpnade konflikter som vi pratar om uppstår inte ur ingenting utan ofta finns det någon grupp som faktiskt tjänar på någon typ av väpnad konflikt. Men just fattigt, det är ingen slump att de allra fattigaste delarna av världen är också där som vi har de värsta väpnade konflikterna. Det hänger ihop väldigt tydligt. Hur är det med religion och väpnade konflikter? Vad är det för samband mellan det? Alltså väldigt ofta så pratar man ju om att religion, väldigt många säger att religion är en sån stor och stark orsak till konflikter och krig. Och så är det inte. Utan man ska komma ihåg att de flesta väpnade konflikter idag sker mellan grupper som faktiskt har samma religiösa tillhörighet. Det är väldigt viktigt att se det. Däremot så finns det ju konflikter där religion spelar roll. Men ofta spelar det roll tillsammans med väldigt många andra orsaker. Ett sådant land i Sudan till exempel där motsättningen finns väldigt tydligt mellan kristna och muslimer. Men där det faktiskt också handlar om många andra orsaker. Däremot så används ju ofta religion och religiösa symboler för att liksom stärka av ledarna eller av de som tränar på konflikten för att stärka liksom gruppens sammanhållning och liksom vilja att se sin gemensamma fiende. Om vi nu ska gå till Sverige och gemensam framtid så undrar jag om Kristna Fred skulle vilja skicka med någon utmaning till den nya kyrkan. Men det är klart att vi vill. Vi tänker, och jag tänker att det är viktigt att kyrkorna i Sverige och församlingar ser att de kan vara en väldigt, väldigt viktig kraft för fred och rättvisa i världen. Trots att man ofta känner att det är så komplexa
skeenden och världen är så stor och saker är så långt bort. Att man verkligen ska veta att det spelar jättestor roll att vi tar med människor i våra förböner, att vi finns med i tankar. Vi hade precis nu en grupp ungdomar från Kristna Fredsrörelsen tillsammans med Svenska Muslimer för fred och rättvisa som var i Egypten och träffade både muslimska och kristna ungdomar där. Och i deras erfarenhetsutbyte så var det så tydligt för de här egyptiska ungdomarna så betydde det så mycket att höra att vi i Sverige hade följt deras befrielsekamp för nästan ett år sedan. Att vi hade suttit framför tvn, att vi hade bett för dem, att vi hade funnits, att de hade funnits i våra tankar och i våra samtal. Så för människor som kämpar för fred och rättvisa under väldigt svåra förhållanden så är vetskapen om att de inte är bortglömda så otroligt viktig och otroligt stark. Så det vill jag verkligen skicka med i så här jultider, att liksom också bär med er de människor som lever på flykt och människor som lever under väldigt svåra förhållanden och be och låt dem finnas i era gudstjänstfirande. Men den andra saken är också att det finns väldigt mycket praktiskt man kan göra. Och som församling kan man till exempel se över sina ekonomiska investeringar, att det inte investeras i vapenhandel utan på ett etiskt sätt. Man kan ju bidra ekonomiskt med pengar till organisationer och till det egna arbetet, men också till organisationer som Kristna Fredsrörelsen såklart. Vi har ett koncept som heter Församling för fred som man gärna får kontakta oss för att veta mer om hur man ännu tydligare kan få redskap och inspiration för att jobba med fredsfrågor. Och sen är vi medlemsorganisation och vill väldigt gärna bli fler så att man kan bli medlem i Kristna Fredsrörelsen. Det är väl ett bra tips. Vi tackar för det tipset och vi tackar dig Sofia för att du ville vara med och därmed går vi tillbaka till studion. Ja, och då var vi alltså tillbaka i studion där vi har med oss Jon Bergå som jobbar för Kristna Fredsrörelsen. Kristna Fredsrörelsen, ni är ju en av de organisationer som arrangerar Martin Luther King Day i Sverige som firas tredje måndag i januari, eller hur? Ja, det ska man bli den 16:e. Den 16:e, just det, nästa år. Det här initiativet det togs ju av flera organisationer där Kristna Freds var en, Svenska Baptistsamfundet en annan. Nu har det även breddats, så det har varierat lite grann vilka som står bakom. Men hur många år har vi firat i Sverige egentligen? Vi har firat dagen sedan 2003. I början var det inte så mycket firande, men det betyder att det faktiskt är 10:e året som dagen firas i Sverige den här gången. Mm. Men hur har det intresset varit för att fira? Ja, intresset, till att börja med så var det ganska lite intresse, det var inte så känd, men allt eftersom åren har gått så har i alla fall intresset ökat och dagen blivit mer och mer känd. Mm. Hur brukar man fira den då? Just det. Ja, framförallt, eller en grej som vi gör är att vi delar ut ett pris till Martin Luther Kings minne. Till någon svensk som har gjort bra insatser i hans namn. Men sen så uppmärksammar man den här dagen runt om i församlingar och på andra ställen i Sverige. Martin Luther Kings födelsedag ligger på en söndag här året. Så det är ett väldigt bra tillfälle att ta upp det under en gudstjänst på söndagen och prata lite om Martin Luther King och det han har gjort och det han har sagt. Just det. Men ni som Kristna Fredsrörelsen, varför har ni anslutit er just till detta? Varför vill ni lyfta fram Martin Luther King? Dels är det väl att Martin Luther King såklart är en enormt inspirerande figur som är väldigt relevant även idag. Han var inte bara en fantastisk talare och en fantastisk uttolkare av evangeliet, utan han var också en person som kanske mer än många andra gjorde praktisk handling av evangeliet. Lät inte bara stanna vid ord utan agerade. Så att han tog, inspirerad av Gandhi och så vidare, så skapade han en tradition eller metod kring icke-våld som ett sätt att förändra världen. Och icke-våld ligger väldigt i hjärtat av det Kristna Fredsrörelse gör. Det är vårt sätt att göra handling av evangelierna. Hur gör ni det? Hur har ni omsatt icke-våldet i er situation? Ja, icke-våldet är både ett mål och en väg.
Vi jobbar, dels så jobbar vi med att försöka hitta alternativa sätt att se på säkerhet och bidra till människors säkerhet. Jag tror att Sofia pratade lite om det kanske under det här inslaget, men att till exempel så har vi medföljare som medföljer människorättsförsvarare runt om i världen, och bara genom att vi finns tillsammans med de här människorna så ökar deras säkerhet och de får större möjlighet att arbeta för andra människors mänskliga rättigheter. Ett sånt viktigt sätt att uppmärksamma alla de exempel på människor som står upp för mänskliga rättigheter på olika sätt, sprida de berättelserna, och det gör också att människor, när de hör att folk berättar om dem, att folk vet vad de gör i andra länder, så stärks de och blir inspirerade att fortsätta, fast de kanske ofta lever i svåra situationer och utsätts för hot. Mm. Sätter ni ihop det här på något vis med Martin Luther King-dagen? Har ni någon, hur gör ni kopplingen till detta? Ja, man kan säga att Martin Luther King var en människorättsförsvarare, en av de främsta vi har haft. Och sen när Martin Luther King, när han fick fredspriset för sin insats, mycket för arbetet mot rasdiskriminering i USA. Och då gjorde de ju kampanjer där de med civil olydnad och icke-våld satte press på makthavare och lyckades få igenom liksom allmän rösträtt för svarta och så vidare. Så han fick Nobelpriset för det. Men då i sitt tacktal så sa han att ja, men det här priset det tar jag emot för alla människor som älskar rättvisa och som vill arbeta för de här frågorna som jag står för. Så att lite det, att så här, vågar vi ta den utmaningen från Martin Luther King, den här traditionen som han var en del av, den lever vidare. Och den finns runt om i världen, och det vill vi peka på, alla de exemplen. Mm. Jag vet ju att Ekumenias ordförande Johan Nilsson skämtade lite mer vid Ekumeniska centrets invigning. Han frågade varför det inte finns något kristna krig i världen. Och det kanske är en svår fråga att svara på, men är det verkligen möjligt att lösa alla konflikter utan vapen, så att säga? Är icke-våld alltid en möjlig lösning, eller finns det tillfällen då det inte finns någon annan utväg? Jag skulle vilja säga så här, att vi tror att man i de allra flesta fall har alldeles för fort tänkt att vi ska lösa den här konflikten. Det finns alltid massa saker man kan göra innan, och det är väldigt sällan som man uttömmer alla möjligheter. Som kristna och som fredsrörelse så menar vi att det faktiskt alltid finns mycket mer man kan göra. Och vår roll är att alltid peka på de alternativen som finns. Om man tittar på hur resurser i världen fördelas, så är det ju fruktansvärt mycket pengar som går till militär och till vapen. Om man bara hade satsat en bråkdel av de pengarna på icke-våldsmetoder och på sådana saker som vi gör i Colombia, Guatemala, El Salvador. Det är faktiskt några av världens allra mest våldsamma länder. Det dör fler människor av väpnat våld i Guatemala än i många av de konflikter och krig som pågår runt om i världen. Vi finns där och vi bidrar till människors personliga säkerhet utan att använda våld. Och det är ett exempel på att det faktiskt går. Så att om man hade använt bara en bråkdel av de här resurserna som vi har satsat på krig och på vapen, så tror jag att man hade kunnat göra väldigt mycket mer. Ja, vi får tacka så mycket för det. Jo, vi hinner inte mer idag. Vi ska också upprepa att Martin Luther King-dagen är den 16 januari, måndag den 16 januari. Det finns en hemsida som heter martinlutherking.se, och där finns det jättespännande material som man kan använda sig av. Vi har ett utbildningsmaterial för ungdomsledare om man vill ta till sig det här och göra saker kring dagen. Så kan man gå in där och bli inspirerad. Just det, det är lite tips. Tack för det. Vi ska bara ta en liten kort nyhet här som avslutning, och det är att Gemensam framtidsstyrelse har sitt nästa sammanträde den 13 januari, och efter det så kommer man att kunna presentera förslag på kyrkoledarkandidat. Så att i våran
nästa webbsändning den 17 januari så har vi förhoppningsvis lite mer information om hur det ser ut på den fronten. Vi ska avrunda som vi alltid gör med en bön och jag kommer att läsa ur Jobs bok idag. Jag vet att min befriare lever och till sist ska träda fram på jorden. Här med min kropp vill jag skåda Gud, ja honom vill jag skåda. Jag vill se honom med egna ögon och inte som en främling. Jag förtärs av längtan. Med det så tackar vi för idag och vi är tillbaka igen den 17 januari. God jul och gott nytt år från Gemensam Framtid.